Lektion 1. Skydda miljön. Vad är en liten sak du gör för att skydda miljön? Jag har alltid en återanvändbar vattenflaska med mig. Det är en bra vana. Hur började du göra det? Jag insåg hur mycket plastavfall jag skapade från flaskor. Det är imponerande att se en sådan medvetenhet. Känner du att det har en inverkan? Ja, jag hoppas att alla gör små förändringar. Varje bit räknas. Vilka andra små åtgärder vidtar du för att hjälpa miljön? Jag använder också tygpåsar för shopping istället för plast. Dessa vanor är viktiga. Tack för att du delar, Anna. Lektion 2. Rekommenderade läsningar. Vad är en artikel eller uppsats du skulle rekommendera till andra? Jag rekommenderar The Power of Vulnerability av Brené Brown. Det låter intressant. Vad handlar det om? Den utforskar hur omfamnande av sårbarhet kan leda till mod. Varför tror du att det resonerar hos många människor? Det uppmuntrar äkthet och djupa kontakter med andra. Har du använt någon av lärdomarna i ditt liv? Ja, jag har lärt mig att vara mer öppen i mina relationer. Det är beundransvärt. Tack för rekommendationen, Anna. Lektion 3. Kläder med en berättelse. Vad är ett klädesplagg med en fantastisk historia bakom sig? Jag har en vintageklänning som tillhörde min mamma. Det är speciellt. Hur kom du att äga det? Min mamma överlämnade det till mig när jag tog examen från college. Vad gör klänningen meningsfull för dig? Det bär minnen av henne och alla stunder vi delade. Använder du den vid speciella tillfällen? Ja, jag bär det under familjesammankomster för att hedra henne. Det är ett härligt sätt att hålla hennes minne levande. Lektion 4. Steg mot stora mål. Vad är ett litet steg du tar mot ett stort mål varje vecka? Jag ägnar tid varje vecka åt att lära mig en ny färdighet. Det låter produktivt. Vilken färdighet lär du dig för närvarande? Jag håller på att lära mig spela gitarr. Det är fantastiskt. Hur får du tid för träning? Jag avsatte 30 minuter varje dag. Konsistens spelar roll. Har du märkt framsteg sedan du började? Ja, nu kan jag spela enkla låtar. Det känns givande. Det måste vara uppmuntrande. Tack för att du delar din process. Lektion 5. Komfortmellanmål från kultur. Vad är ett komfortmellanmål från din kultur som du älskar att dela? Jag älskar att dela hemlagade empanadas. De är utsökta. Det låter härligt. Vilka ingredienser använder du? Jag använder det fylld med kött, ost eller grönsaker. Hur lärde du dig att göra dem? Min mormor lärde mig när jag var liten. Det måste vara ett speciellt recept då. Ja, det har gått i arv genom generationer. Det gör dem ännu mer meningsfulla. Tack för att du delar, Anna.
Lektion 6. Inlärningsvanor. Vad är en vana som hjälper dig att lära dig nya saker snabbare? Jag gör anteckningar medan jag studerar. Det hjälper mig att minnas bättre. Det är en värdefull vana. Hur organiserar du dina anteckningar? Jag kategoriserar dem efter ämnen. Det gör granskningen enklare. Har du funnit den här metoden effektiv? Ja, det har förbättrat min retention avsevärt. Har du några ytterligare tips för effektivt lärande? Jag lär också andra vad jag lär mig. Det förstärker min kunskap. Det är en bra strategi. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Lektion 7. Senaste begåvade boken. Vad är en bok du gav i present nyligen? Jag gav Alkemisten av Paulo Coelho till min vän. Det är ett underbart val. Vad inspirerade dig att välja det? Boken bär djupa budskap om att följa sina drömmar. Hur reagerade din vän på gåvan? Hon var glad och uttryckte iver att läsa den. Det är uppmuntrande. Har du läst den flera gånger? Ja, jag har läst det flera gånger. Varje gång upptäcker jag något nytt. Tack för att du delade med dig av en sådan tankeväckande gåva, Anna. Lektion 8. En plats att ladda. Vad är en plats du går när du behöver ladda? Jag besöker ofta den lokala parken. Det erbjuder en lugnflykt från mitt livliga liv. Det låter härligt. Vad tycker du mest om parken? Den friska luften och träden hjälper mig att känna mig lugn. Jag älskar att sitta och lyssna på fåglarna. Jag kan föreställa mig hur avslappnande det skulle vara. Går du ofta? Jag försöker åka varje helg. Det är min speciella retreat. Har du gjort några intressanta observationer där? Ja, jag märker hur årstiderna förändrar parkens skönhet. Varje besök känns unikt. Det är fascinerande hur naturen kan ge komfort. Lektion 9. En speciell maträtt. Vad är en maträtt som påminner dig om en speciell person? Jag tänker ofta på min mormors lasagne. Det väcker varma minnen. Det låter läckert. Vad gör hennes lasagne så speciell? Hon lade till en unik blandning av kryddor. Det var hennes hemliga recept. Lärde du dig att göra det av henne? Ja, det gjorde jag. Att laga mat känns som att dela ett ögonblick med henne. Hur smakar det när du förbereder dig själv? Det smakar alltid bättre när jag lagar det med kärlek. Familjerecept har så mycket mening. Lektion 10. Utveckla en färdighet. Vad är en färdighet du vill utveckla under de kommande 5 åren? Jag vill förbättra mina offentliga talfärdigheter. Det är väldigt viktigt för min karriär. Det är en värdefull färdighet. Vad inspirerade dig att välja det? Jag deltog i en konferens och blev imponerad av talarna. De var så engagerande. Har du tagit några steg mot detta mål?
Ja, jag gick med i en lokal talklubb för att träna regelbundet. Det är ett proaktivt tillvägagångssätt. Hur känns det att prata inför andra? Jag känner mig nervös, men jag vet att träning kommer att hjälpa mig att bli bättre. Det låter som om du är på rätt väg. Lektion 11. Smidigare morgnar. Vad är en liten förändring som gjorde dina morgnar smidigare? Jag började förbereda min frukost kvällen innan. Det sparar tid på morgonen. Det låter praktiskt. Vad brukar du förbereda? Jag gör havre över natten. De är friska och lätta att ta tag i. Har du märkt några skillnader sedan du började? Ja, jag känner mig mindre rusad och mer avslappnad under min morgonrutin. Det är underbart. Mindre stress på morgonen kan förändra hela dagen. Exakt. Det sätter en positiv ton för dagen framöver. Tack för att du delar med dig av detta användbara tips, Anna. Lektion 12. Firar hårda dagar. Vad är ett sätt du firar att komma igenom en hård dag? Jag unnar mig en trevlig efterrätt. Det känns som en belöning. Det låter härligt. Vilken är din favorit efterrätt? Jag älskar chokladkaka. Det är min ultimata komfortmat. Har du en särskild rutin för att fira? Jag tar mig tid att koppla av, njuta av min tårta och reflektera över dagen. Det är ett hälsosamt sätt att bearbeta dina känslor. Ja, det hjälper mig att släppa stress och ladda. Tack för att du delar med dig av ditt fina sätt att fira, Anna. Lektion 13. En äventyrlig doft. Vad är en doft som får dig att känna dig äventyrlig? Lukten av färska tallar väcker äventyr för mig. Det är intressant. Vad påminner den doften dig om? Det påminner mig om campingresor med min familj. Vi hade många spännande äventyr. Inspirerade dessa upplevelser din kärlek till naturen? Absolut. Jag älskar att utforska nya spår och upptäcka dolda platser. Naturen har ett sätt att väcka den äventyrliga andan. Verkligen. Naturen lär oss så mycket om oss själva. Tack för att du delar din äventyrliga doft, Anna. Lektion 14. Att hålla vänskap starka. Vad är en sak du gör för att hålla dina vänskap starka? Jag skickar regelbundet tankeväckande meddelanden till mina vänner. Det visar att jag bryr mig. Det är en trevlig gäst. Hur svarar dina vänner? De svarar ofta med uppskattning. Det stärker vårt band. Har du märkt några förändringar i dina vänskap på grund av detta? Ja, våra kontakter känns djupare och mer meningsfulla. Det är underbart hur enkla handlingar kan stärka vänskap. Exakt! Det är viktigt att vårda dessa kontakter. Tack för att du delar med dig av ditt tankeväckande tillvägagångssätt, Anna. Lektion 15. En säsongsbetonad lukt. Vad är en lukt du förknippar med din favoritsäsong? Lukten av blommande blommor ger mig glädje på våren.
Det låter härligt. Vad tycker du mest om våren? Jag älskar att se naturen komma tillbaka till livet. Det känns uppfriskande. Har du en favoritblomma som du tycker om? Ja, jag älskar tulpaner. Deras livfulla färger är så glada. Det verkar som om våren är en säsong av förnyelse för dig. Absolut. Det inspirerar mig att påbörja nya projekt. Tack för att du delar med dig av din säsongsglädje, Anna. Lektion 16. Vidarebefordra traditionen. Vad är en tradition du planerar att föra vidare en dag? Jag vill föra vidare min familjs historietradition. Det låter spännande. Hur började denna tradition? Mina morföräldrar delade berättelser under familjesammankomster. Det band oss. Vilken typ av berättelser delar du med dig av? Vi delar berättelser om våra förfäder, deras kamp och segrar. Jag kan se hur det skulle skapa en stark familjeförbindelse. Ja, det lär oss vår historia och våra värderingar. Har du en favorithistoria som du kommer ihåg? Lektion 17. En glad sång. Vad är en låt som gör en dålig dag bättre? Jag älskar att lyssna på Walking on Sunshine. Det lyfter mitt humör. Det är en klassiker. Vad tycker du mest om det? De positiva texterna och den optimistiska rytmen får mig alltid att le. Har du några minnen kopplade till den låten? Ja, jag spelade det ofta under vägresor med vänner. Vi sjöng med glädje. Musik har verkligen ett sätt att förbättra våra upplevelser. Ja, det är ett enkelt sätt att ändra mitt humör. Tack för att du delar med dig av din upplyftande låt, Anna. Lektion 18. Ett minnesvärt ljud. Vad är ett barndomsminne knutet till ett specifikt ljud? Ljudet av glassbilar ger mig fantastiska minnen. Det är nostalgiskt. Vad minns du om dessa stunder? Jag minns att jag sprang ute med vänner när vi hörde musiken. Hade du en favoritglasbit? Jag älskade den klassiska glaskotten. Det kändes som en speciell behandling. Dessa ljud och smaker skapar varaktiga minnen. Ja, de fångar glädjen i barndomens oskuld. Tack för att du delar med dig av ditt underbara minne, Anna. Lektion 19. En regel för lycka. Vilken liten regel har du för ett lyckligare hem? Jag tror på att ha lugn tid varje dag. Det hjälper alla att slappna av. Det låter trevligt. Hur får du det att hända? Vi väljer en viss tid. Telefoner är avstängda och konversationer flyter. Intressant. Tror du att det förbättrar familjeförbindelserna? Absolut. Det möjliggör djupare samtal. Vi delar känslor. Vad brukar du prata om under den tiden? Vi diskuterar vår dag och framtidsplaner. Det är mycket engagerande. Jag gillar den idén. Jag kanske försöker det. Hur är det med helgerna?
Lektion 20. Lärande kulturer. Hur tycker du om att lära dig om olika kulturer? Jag tycker om att laga traditionella rätter från olika länder. Det är ett bra sätt att börja. Mat förbinder människor, eller hur? Ja, det gör det. Varje maträtt berättar en historia om sin kultur. Har du provat att laga en maträtt från ett visst land nyligen? Jag gjorde italiensk pasta förra veckan. Det var härligt och lärorikt. Vad lärde du dig av den erfarenheten? Jag lärde mig om deras ritualer och matvanor. Det var fascinerande. Det gör mig nyfiken. Vill du besöka Italien någon gång? Lektion 21. Dagliga frågor. Vilken daglig fråga ställer du din partner eller familj? Jag frågar ofta, vad fick dig att le idag? Det inbjuder till positivitet. Det är en härlig fråga. Det främjar glada konversationer. Ja, det hjälper oss att fokusera på de goda sakerna i våra liv. Hur svarar din partner på den frågan? Han delar små stunder som annars kan gå obemärkt förbi. Det är vackert. Det måste stärka ditt band. Absolut. Det uppmuntrar tacksamhet och uppskattning. Jag borde prova det med min familj. Det låter värdefullt. Lektion 22. Meningsfulla souvenirer. Vilken resesouvenir betyder mycket för dig? Jag älskar en liten träelefant från Thailand. Det låter unikt. Varför har det speciell betydelse? Det påminner mig om de vackra minnen jag fick där. Vilka minnen minns du när du ser det? Jag minns lokalbefolkningens livliga marknader och varma leenden. Dessa upplevelser låter fantastiskt. Träffade du någon speciell? Ja, jag träffade en gatuförsäljare som delade berättelser om sitt liv. Den personliga anslutningen är ovärderlig. Skulle du återvända? Lektion 23. Färdigheter från familjen. Vilken skicklighet har du plockat upp från en familjemedlem? Jag lärde mig att sy av min mormor. Det är en fantastisk skicklighet. Hur lärde hon dig? Hon var tålmodig. Vi gjorde små projekt tillsammans. Vilket var det första projektet du slutförde? Jag gjorde en liten örngott. Det var spännande att avsluta. Det låter givande. Syr du fortfarande idag? Ja, jag skapar presenter till vänner och familj. Det är underbart. Din mormor skulle vara stolt. Lektion 24. Att vara nyfiken. Vad hjälper dig att vara nyfiken? Jag läste en mängd olika böcker. De öppnar mitt sinne för nya idéer. Det är en utmärkt praxis. Vilka genrer tycker du om? Jag älskar historia och science fiction. De inspirerar mig. Båda genrerna erbjuder unika perspektiv. Har du någon favoritbok? Ja, Sapiens av Yuval Noah Harari.
Det är tankeväckande. Jag har hört bra saker om den boken. Vad imponerade dig? Den utforskar mänsklighetens resa. Det uppmuntrar till reflektion över vår framtid. Det låter spännande. Jag kommer att lägga till den i min läslista. Lektion 25. Tröstande recept. Vilket recept gör du för komfort? Jag förbereder krämig kycklingssoppa. Det värmer mitt hjärta. Det låter gott. Vilka ingredienser använder du? Jag använder kyckling, grönsaker och kryddor. Det är enkelt men ändå tillfredsställande. Hur får matlagningsprocessen dig att känna? Det är terapeutiskt. Att hacka grönsaker lugnar mitt sinne. Det är intressant. Brukar du dela det med någon? Ja, jag delar det ofta med familjen. De älskar det. Jag kan se hur det förenar alla. Det är speciellt. Lektion 26. Organisera idéer. Hur organiserar du dina idéer när du planerar ett projekt? Jag använder tankekartor. De hjälper mig att visualisera allt tydligt. Det är en smart metod. Hur skapar du en tankekarta? Jag börjar med en central idé och förgrenar mig med underämnen. Har du funnit att den här metoden är effektiv för större projekt? Ja, det håller mina tankar strukturerade och fokuserade. Vilka verktyg använder du för att skapa dina tankekartor? Jag använder både papper och digitala appar. Var och en har sina fördelar. Det är ett balanserat tillvägagångssätt. Har du någon favoritapp? Lektion 27. Ändra vanor. Vad är en gång du ändrade en vana och kände dig friskare? Jag började träna regelbundet för ett halvår sedan. Det är fantastiskt. Vad motiverade dig att börja? Jag ville känna mig mer energisk och förbättra mitt humör. Tyckte du att det var utmanande att börja? Ja, men jag sätter små mål. Det gjorde stor skillnad. Hur får träning dig att känna dig nu? Jag känner mig starkare och mer självsäker. Det är givande. Det låter underbart. Har du någon favorittyp av träning? Lektion 28. Förenkla måltiderna. God kväll, Anna. Hur förenklar du dina måltider på hektiska dagar? Jag litar på måltidsförberedelser, John. Det sparar tid under veckan. Jag lagar mat i bulk. Jag lagrar måltider i behållare. Det låter effektivt. Planerar du måltiderna i förväg? Ja, varje söndag planerar jag mina måltider. Jag väljer enkla recept. På så sätt är allt organiserat. Vilka recept föredrar du? Jag älskar pommes frites och pasta. De är snabba att göra. Jag kan lägga till alla grönsaker jag har. Det är praktiskt. Handlar du varje vecka efter ingredienser? Exakt. Jag gör en lista innan jag går till affären. Det hjälper mig att undvika impulsköp. Har du märkt några förändringar i din kost?
Lektion 29. Semestertraditioner. Hej, Anna. Vilken liten tradition gör din semester speciell? Jag tycker om att baka kakor med min familj. Det är en rolig aktivitet. Vi samlas alla i köket. Det låter härligt. Har du ett favoritkakrecept? Ja, min mormors chokladkakor. De är läckra och nostalgiska. Dekorerar du kakorna också? Självklart. Vi använder glasyr och strössel. Barnen älskar det. Hur påverkar denna tradition din semester? Det för oss närmare. Vi skapar underbara minnen tillsammans. Vad gör du med kakorna efteråt? Lektion 30. Fokuserande ljud. God eftermiddag, Anna. Vilket ljud hjälper dig att fokusera på jobbet? Jag älskar att lyssna på mjuk pianomusik. Det skapar en lugn miljö. Det låter härligt. Har du någon favoritartist? Ja, jag gillar musik av Ludovico Einaudi. Hans melodier är lugnande. Har du någonsin försökt arbeta i tystnad? Det har jag, men jag tycker att det är svårt. Jag behöver lite bakgrundsljud. Vad sägs om naturens ljud? Naturens ljud är också bra. Fågelsånger kan vara väldigt avkopplande. Använder du några appar för musik? Lektion 31. Drömresmål. Hej, Anna. Vilken drömdestination skulle du älska att besöka med en vän? Jag drömmer om att besöka Japan. Kulturen är fascinerande. Vad intresserar dig mest med Japan? Maten, templen och gästfriheten. Jag vill uppleva allt. Har du undersökt platser att se? Ja. Jag vill besöka Kyoto och Tokyo. De har så mycket att erbjuda. Vilka aktiviteter skulle du vilja göra där? Jag skulle gärna prova sushi-framställningskurser. Det låter roligt och lärorikt. Det är en utmärkt idé. Vill du också utforska naturen? Lektion 32. Påverkande skrivande. God dag, Anna. Vilket skrivande har påverkat dig? Boken To Kill a Mockingbird förändrade mitt perspektiv på rättvisa. Det är en klassiker. Vad lärde du dig av det? Vikten av empati och förståelse för andra. Det resonerar djupt hos mig. Hur fick det dig att känna dig? Det öppnade mina ögon för sociala frågor. Jag kände en blandning av ilska och hopp. Vilka aspekter av berättelsen stod ut för dig? Atticus Finchs karaktär är inspirerande. Han förkroppsligar moralisk styrka. Motiverade det dig att vidta några åtgärder? Lektion 33. Konsten att ta hand om sig själv. Vad är ett sätt du utövar egenvård som är gratis? Jag tycker om att gå på promenader i naturen. Det lugnar mitt sinne. Det låter uppfriskande. Vad märker du under dina promenader? Jag märker träden och ljudet av fåglar.
Naturen är fridfull. Har du funnit att det hjälper mot stress? Absolut! Det rensar mina tankar. Vad sägs om dig? Jag mediterar hemma. Det är gratis och mycket lugnande. Meditation är mäktig. Hur länge mediterar du? Jag mediterar i 20 minuter varje dag. Det centrerar mig. Lektion 34. Nödberedskap. Vad är något du har i din bil för nödsituationer? Jag håller ett första hjälpen-kit. Det är viktigt för säkerheten. Det är klokt. Vad tycker du är viktigt i ett kit? Band-aids och antiseptiska medel är avgörande. Vad sägs om dig? Jag håller en ficklampa och vatten. De kan vara till stor hjälp. Det är smarta föremål. Varför föredrar du en ficklampa? Det hjälper vid strömavbrott eller platta däck. Du har rätt. Det är ett praktiskt val. Var alltid beredd. Det är bättre att vara säker än ledsen. Lektion 35. Förpackning på ett enkelt sätt. Hur förbereder du dig för resor? Att packa kan vara en utmaning. Jag brukade kämpa med att packa. Nu förlitar jag mig på en checklista. Det låter smart. Vad står på din checklista? Jag listar väsentligheter först, som kläder och toalettartiklar. Sedan lägger jag till prylar och snacks. Det är väldigt organiserat. Har du en metod för att välja kläder? Ja, jag väljer kläder baserat på resans längd och aktiviteter. Jag planerar för komfort. Komfort är nyckeln när du reser. Vad mer inkluderar du? Jag packar mångsidiga föremål. En halsduk kan vara en filt eller ett modetillbehör. Det är ett smart trick. Jag ska prova det på min nästa resa.